Hallå, hallå. Kostym och skjorta är på idag. Ja, men det är väl nice kanske när man ska prata om medelvärde, median, typvärde och variationsbredd. Jag tänker jag spelar in den här lektionen som vi har haft, som är mellanhalv, som jag repeterade. Så att ni kan titta på den om ni vill få repeterat. Okej, medelvärde. Det här tror jag många av er har stött på tidigare. Men det kan vara bra att repetera. Vi har ett antal tal här, det är 10 stycken tal i varierande storlekar. För att räkna ut medelvärdet så gör man helt enkelt så att man adderar, och addera betyder att man lägger ihop eller plussar ihop eller tar de här talen och lägger i dem i en stor bunke. Och sen så tar vi reda på hur mycket det ligger i denna bunke, billigt talat. Nej då, men vi lägger ihop de här talen och då får vi alltså 56. Sen dividerar man och det betyder inte att du är osams med talen, utan det betyder att du delar dem. Du kapar dem med så många som det är i den där lådan. Det är 10 tal som ligger där och då tar man 56 delat med, dividerat med 10, så får man 5,6 och då är medelvärdet 5,6. Så att räkna ut medelvärde gör du genom att addera, plussa ihop, lägga samman talen. Vad som helst. Och så delar du, dividerar, skär dem isär med lika många som du har. Så, hur räknar vi ut medianen då? Median är inte samma som medelvärdet. Vi har våra tal 7, 8, 10, 9, 5, 5, 2, 1, 2, 7. För att ta reda på medianen så måste du först ställa de här talen i storleksordning. Alltså det betyder att du tar det minsta, det lägsta, det är siffran som är minst, längst åt vänster eller höger, du får välja själv. Och så tar du det största på andra sidan då. Och då ser du att det blir så här. 1, 2, 2, 5, 5, 7, 7, 8, 9, 10. Och vad är median? Median är talet som finns i mitten. Och när vi tittar i det här exemplet, då har vi inget tal i mitten, utan då har vi ett litet kommatecken. Och ett kommatecken betyder ju inte så mycket i det här sammanhanget. Och då måste vi ta de 2 tal som ligger i mitten. I det här fallet är det 5 och 7. Och vad gör vi med de här 2 talen? Jo, vi räknar ut medelvärdet av de här 2 talen. Vi lägger ihop, eller adderar, plussar ihop, eller slänger dem i en låda. 5 plus 7. Och så dividerar vi, delar med. Vi tar och klyver dem där i 2, för det var ju just 2 stycken tal. Och då får vi medelvärdet och det är 6. Och då har vi tagit reda på vår kära median. Vi fortsätter. Vi pratar om typvärde. Då har vi de här talen igen. Och hur ser typvärdet ut? Ja, vi ställer upp dem igen i storleksordning. För det är enklare att se dem då. Och då ser vi helt plötsligt att vi har ju faktiskt 2 stycken 2-or. Vi har 2 stycken 5-or och vi har 2 stycken 7-or. Ni ser de gula, gröna och blåa siffrorna där. Och då är det enkelt så att typvärdet är 2, 5 och 7. Alltså typvärdet är det när det förekommer mer än en gång. Hade det varit så här 2 2-or, 2 5-or, 2 7-or och 3 8-or, då hade typvärdet varit 8. Men i det här fallet så har vi så att säga 3 typvärden kan man säga, i och med att det är lika många av de här som är mer än en gång. Typvärdet är 2, 5 och 7. Ja, till sist då, variationsbredd. Vi har våra tal och när man ska fundera ut variationsbredden så är det största talet och det minsta talet. Och sen så tar man dem minus varandra. Man tar bort det minsta från det största, alltså 10 i det här fallet minus 1. 10 subtraherat med 1 eller vad man nu väljer att kalla det. Och då får man helt enkelt talet 9. Variationsbredden är 9. Okej, då kan man ju beskriva de här grejerna med något som kallas för ett lådagram. Fantastiskt. Och nu har vi de här talen igen då. Vi har ställt dem i vår fantastiska storleksordning. 1, 2, 2, 5, 5, 7, 7, 8, 9 och 10. Och då ser vi, då börjar vi att skriva in det minsta värdet. Ja, det är ju 1. Och det största värdet, vad är det? Ja, det är ju 10. Okej, då har vi liksom, nu ser man prickar den lilla rutan här. Då har vi start och stopp, minsta värdet och största värdet, 1 och 10.
Sen ska vi ta reda på någonting som kallas för nedre kvartil. Och kvart, det betyder ju 15 eller 25%. Ja, en fjärdedel av någonting. Kvart, kvartil, ordet kvart. Ja, ni fattar. Och då tar man då, hur får man reda på kvartilen? Jo, då tar man de här talen som ligger nedanför medianen. Och i det här fallet så var ju medianen 6. Så vilka tal finns det nedanför talet 6? Ja, då har vi 1, 2, 2, 5 och 5. Och vilket tal är i mitten, alltså i centrum av, när du tar hälften på varje sida? Ja, där har vi en 2, ni ser det gula. Och det är den nedre kvartilen. Om det hade varit 2 tal där, då hade du behövt ta medelvärdet av de 2 talen som fanns i mitten. Precis på samma sätt som vi gjorde när vi tog fram medianen. Och vad är den övre kvartilen då? Den övre 25-procentaren. Ja, då tittar du där igen. 7, 7, 8, 9, 10. Och mellan 7, 8, 9, 10 där, bla bla bla, så har vi 8. Då blir den övre kvartilen 8. Hoppas att du hängde med det. Men annars går du tillbaka och lyssnar på det här igen, så tror jag att du kommer förstå. Nu hoppar vi lite vidare här och jag måste klicka fram lite för det är lite konstig animering där. Men nu, sådär. Nu klickar vi vidare och så går vi vidare ifrån våra lådagram och den biten. Och går tillbaka lite till procent nämligen. Och pratar om procentenheter. Och vi ska prata om ett politiskt parti som ökar ifrån 4% av rösterna till 6%. En stor ökning. Och då ställer man sig frågan, och det här hör du ibland på nyhetssändningen, att ett parti har ökat med 2 eller 5 eller 6 procentenheter. Men vad betyder det i procent? Jo, om vi ska räkna ut hur många procentenheter ett parti har ökat, då tar vi helt enkelt skillnaden mellan 4 och 6. Alltså, hur mycket har det ökat ifrån 4 till 6? Hade det varit 4 till 5 så hade det varit 1 procentenhet. Nu är det 2 procentenheter för det blir 4, 5, 6. Man kan liksom nästan se en liten trappa framför sig. 4, 5, 6, 2, dos, dö på franska. 2 procentenheter. Och du räknar ut det genom att ta 6 minus 6 subtraherat med 4 så får du 2. Och så får man reda på svaret. Partiet har ökat med 2 procentenheter. Men hur många procent är detta då? Ja, då är ju så att ökningen i procent räknar vi ju alltid ut genom att ta ökningen, hur någonting ökar. Skillnaden mellan två olika utgångspunkter delat med ursprungsvärdet. Vad betyder ursprungsvärdet då? Det är ett svårt ord. Det som man hade från början. Du tar alltså det ökningen, det som det har liksom vuxit, degen har jäst. Och sen så tar du det med ifrån det att du började baka brödet när degen var liten. Och så dividerar man, delar man detta. Du hängde med på den fantastiska liknelsen med en deg. Men då i det här fallet så är skillnaden 2 procentenheter. Och det vi hade från början, ja det var ju 4%. Så 2 delat med 4, 2 kapat med 4 blir 0,5. Och 0,5 när vi pratar om procent i decimalform så betyder det ju i procent 50%. Så partiet har ökat med 50% men partiet har ökat bara med 2 procentenheter. Och i det här fallet så betyder det 50%. Som vi gick igenom här häromdagen på mattelektionen. Och om du inte var med eller om du vill titta igen så har du det här nu. Och så går du igenom det här och så tränar du på arbetsuppgifterna i boken. Så jag är säker på att du kommer fixa det här hur bra som helst. För att du är en duktig elev som klarar av matte. Hej då!